shove it. Jag ser målet. Vart tog de vägen? Målet försvann. Träffad. De är borta. Siktar. Träff. Genomslag. Det är nytt mål. Lite genomfansat. Bandet är trasigt. Vi är stillastående tills det är lagat. Framåt. Bandet är reparerat. Träff. Genomslag. Vi skrapar knappt lacken.
Fienden träffad. Målet nedkämpat. Genom pansaret. Fiendevagn nedkämpad. Vi slog rakt igenom pansaret. Fienden träffad. En fiendevagn förstörd. Borta.